Den här resolutionen åstadkommer framförallt att vi nu kan få en bättre övervakning och rapportering från alla våra olika insatser, FNs olika insatser runt om i världen. Så att vi har nu en skyldighet att övervaka och rapportera vad som händer. För det andra, att vi får tillgång, som jag sa, till FNs eller till säkerhetsrådets olika verktyg, till exempel att lista förövare, sätta upp dem på en så kallad svart lista för att senare kunna besluta om sanktioner. Och sanktioner kan vara att man till exempel har reseförbud, utfärdar reseförbud, att man fryser tillgångar för den här typen av grupper som utför sådana brott, att man utfärdar bestämmelser om visum och så vidare som gör det svårare för förövare av den här typen av brott. Och det är naturligtvis väldigt viktigt, och framförallt att vi får större möjligheter att komma åt förövarna, att vi får möjligheter att bekämpa straffriheten. Jag tycker ju att vi kan säga att det är en stor framgång för den här frågan och ett erkännande av det som inte minst många FN-organ har jobbat med sedan flera år tillbaka. Att säkerhetsrådet nu har placerat den här frågan högst upp på sin politiska dagordning. Och att inte minst resolution 1960 som antogs i december förra året just etablerar en möjlighet att för FN och för säkerhetsrådet att använda också alla sanktionsmöjligheter. De säger att de är villiga att använda alla sina politiska verktyg för att komma åt det här problemet. Det är en jättestor framgång. Och jag vet inte om man kan prata om direkta motgångar än så länge för mitt team och mig själv, men det är klart att varje gång vi får rapporter om ytterligare exempel på massvåldtäkter till exempel, så ser vi det som en motgång. Och det paradoxala kan också vara att lyckas vi riktigt väl, då kan kvinnor runt om i olika krigs- och konfliktsituationer tycka att det är värt att rapportera vad de har utsatts för, och då kan till och med statistiken visa på ett ökat antal våldtäkter till exempel. Och det kan också på sätt och vis betraktas som en framgång, att då börjar man få tilltro till att systemet faktiskt kan också svara och kan göra någonting åt den här typen av brott. Jag vill se många fler av de här förövarna inför rätta. Jag vill att vi ska ha etablerat i våra fokusländer att vi ska kunna visa på konkreta resultat när det gäller att samla ihop våra insatser bättre, bli effektivare från FNs sida. Att vi ska ha fått ett mycket större medvetande också bland politiska ledare, att vi ska mobilisera bättre ett politiskt ledarskap, och då menar jag inte bara kvinnligt ledarskap utan både kvinnor och män, för detta är ett brott mot mänskliga rättigheter, och det är så det måste betraktas i fortsättningen. Och jag hoppas förstås att vi ska börja se konkreta resultat av vårt arbete runt om, och att vi också ska kunna få militära system att svara bättre, att vi har mer av utbildning och träning när det gäller den här typen av frågor.